framför dem ner på plats. Där sticker vi vägen. Kan de passa oss upp fram? Jesper Sundström som hade stora framgångar som junioren förut med en annan men åkte anten i år. Det är Björn Sundström då i ledningen. Björn Sundström i sitt förra hit låg ju tvåa, vad man kom in på direkt var det steg. Han leder där före då Jesper Sundström. På tredje har vi 447. Marcus Marin från Älvbygda. Fjärde då, Peter Frans av Emmeby på femte har vi framgången till sin fina. Björn i ledningen före Jesper. Och Jesper jobbar kolossalt. Han har bara 7 poäng Jesper Sundström. Ja, han behöver en hitsträcka här och det behöver väl Björn Sundström som är klar att klara som en andra platta. Det här är ledningen fortfarande Björn Sundström före Jesper Sundström. Det är en hård fight de där två mellan. Fight mellan Peter Fransson och Marcus Marin också. Men det är fortfarande Björn Sundström i ledningen före Jesper Sundström. Det är fortfarande Björn Sundström. Björn Sundström håller fortfarande ledningen före Jesper. Kommer här då i ledningen Björn Sundström från Eksjö. Före Jesper Sundström. Samma kommer då.